Testa, testa och spela in. Kanske måste höja micken lite. Bam, bam. Hej, hallå, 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 hallå. Hej, mannen. Bajskorv. Bajskorvar är gott. Gott. Ha, hallå, hallå. Så. Full vinter, ilde var i inkesackan. Ki... Kitos, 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 kitos all the way, kitos today. Look, wow, wow. Look at me, this is Philip Winter. Hej allihopa, välkomna till någonting, jag vet inte vad. Hej bollen! Hej bollen! Fast nej! Fast nej. Jo. Ska vi in här eller ska vi någon annanstans? Ja, är detta nya grejer eller är det en del av ett annat avsnitt? Det får vi se. Och i så fall kanske man får säga hej. Du har ju en guld armor. Ja, det. Varför har jag det? Jag vet inte. Har jag det? Ja. Har jag också det? Cool. Ja, gud vad fint. Oh, nej, nu börjar vi, Filip. Och jag som äter risifrutti. Risifrutti all the way. Nej, förresten, mannafrutti var det faktiskt. Sticky dick, wherever you go. Är du en röd pojke? Ja. Mums. Det är så att man kan bli. Philip Winter all the way across the sky. Den har vi redan kört förut, så det tänker vi igen. Den har vi gjort. Det är förgjort faktiskt. Men ja, hej Philip, hur är det? Hej, jo det är. Hur är det själv? Jo, det är bra. Fortfarande. Ja, men jag dör ju hela tiden. Jag sitter och spelar Minecraft, visste du det? Jag hade mina aningar faktiskt. Ah. Och det kliar i mitt öra. Oh, sådär. Då kanske jag inte är så unik som jag trodde. Nej. Inte om du spelar Minecraft. Alla spelar Minecraft. Ja, i alla fall alla som är 12. Snap. Eller? Jävligt taskigt, Philip. Nej, det är ju en sanning. Det finns en viss sanning i det. Man är ju för fan bäst. Man är ju det. Men det kan man inte hjälpa. Det kan man inte hjälpa riktigt. Det är svårt när man är så jävla bra. Kan man komma upp här igen? Ja, vad bra. Gud vad bra, jag kommer upp igen. Men vad fan. Stinky, stinky all the way now. Jag har inga fler snöbollar. Men sug. Blir du arg? Ja. Är du arg nu? Ja, jag är sur. Är du arg? Är du en varg? Haha, det kan jag ju fan gissa att du är. Du. Oh. Ja, men jag vann. Jag vann. Jag vann. Jag vann. Jag vann. Nu ska vi har väl i samma lag? Ja, men jag vann också. Ja, men fan. Filip, det är så taskigt. Mm-hmm. Varför äter du risifrutti? Det är mannafrutti. Är det inte samma sak fast annorlunda? Det är med mannagryn istället för risgryn. Oj. Oh shit, nu börjar vi igen direkt. Åh, oh, det är så... Är du blå? Nej, jag är blå. Åh, nej. Är du röd? Ja. Din röding. Jag är inte röd. Men jag har aldrig varit blå på den här banan, så det är en nyhet. Jävlar, jag ser det jättekonstigt. Det ser ut som att jag är full. Det bara snurrar. Nu är det borta. Va? Vad hände? Jag fick någon konstigt gift. Det är sämst att vara blå på den här banan. Nej, det kanske är bäst. Jag vet inte. Jag suger bara rent allmänt. Jag med. Så det gör väl ingenting. Jag bara mördar alla. Alla 12-åringar. Nej, egentligen är det de som mördar mig. Vi är bara sämst på Minecraft. Ja. Men det är kul, det är med. Boom, boom. Åh, wow, Bus Alvin. Bus Alvin. Alvin menar. Åh, jag sprängde honom. Åh, shit, son. Åh, nej. Grenade was catched by Philip Winter.
Haha, var det jag som sprängde där? Ja. Yes. Det var jag som var honom. Jonas Alving. Jag dödade Bus Alvin. Bus Alvin. Alltså, alla namnen. Alla har så underbara namn. Alla är fantastiska. Alla är fantastiska. Shit. Haha, jag sprängde dig, Fulup Winter. Ja, men du kan vara en Fulup. Jo. Jävla Filip Winter. You have lost, oh no. Aha, jag vann. Aha, man kan ju choosa sitt team. Hur gör man det? Jag vet inte. Choose your team now, stod det. Men det går ju inte. Var är du? Var är du? Jag är inne i mängden här någonstans. Men var är du, Filip Winter? Bort, ut. Här är jag, så i hörnet. Så ska jag trycka på dig. Jag trycker på dig. Jag är i hörnet. Jag kan byta färg. Ja. Oh. Men jag är gud nu, så du måste. Matcherna startar alldeles för snabbt. Jag hinner ju inte, äta. Är du röd? Jag är blå. Ja, men för helvete, Filip. Ja, men du kan vara ett helvete. Ja. Åh, sex Erik är med. Åh, sex Erik, jag älskar honom. Han är min bästa kompis. Han står framför mig. Sex Erik. Han är i mitt lag. Den sexigaste Erik. Sexguden Erik. Sex Erik och Bus Albin. Åh, oh! Oh, de är så fina. Super Smash Bros. Nästa. Alla bara vet vem som borde vara med i Minecraft. Eller i Super Smash Bros. Steve ifrån Minecraft. Steve. Därför, jag menar, trots allt så har ju Minecraft funnits på en Nintendo-maskin någonsin. Har ens någon sagt så där? Ja. Många. Ja, om du har varit inne på Miiverse någon gång så kommer du säga att det finns en del som säger det, ja. Men är de idioter? Nej, jag tror de är helt normalbegåvade, bara det att de lever i en värld där de är typ 5 år gamla. Ja, de är väl antagligen 5 år gamla. Och att de inte riktigt förstår det. Oh. Att det inte funkar. Det går inte. Det går inte alls. Filip inte dog! Yeah, jag dödade Filip, tror jag. Du fraggade mig. Bra. Varför laggade på min anal? Men sluta kasta ballonger på mig! Ballonger. Vid namnam. Oh. Jag gillar inte Stefan. Alltså jag gillar inte när det är någon som står och kastar snöbollar på mig. Nej, det är elakt. Åh, ja. Oh, Hasse Matkasse, jag är en lobbyn. Oh, yes. Alla går in på hans kanal och prenumerera på honom. Han får ju... Han får ju, vad heter det? Publicitet. Nu får han 100 prenumeranter. Ja, nu äter jag min manna frutti. Man hinner inte med. Man hinner inte ens äta sin manna frutti. Är du blå? Jag är en röd. Ja, men åh! Det är alltid ditt fel. Hasse Matkasse. Det kanske bara problem med hans nätsnopp. Ja, det tror jag. Nej! Åh nej, jag brinner. Filip, jag har fått nog av dig. Ja, det har många. Va? Stackars Filip. Åh. Stackars Maj. Jag blev trött på din vänskap. Åh. Vad ledsen jag blir. Men sluta, jag ser ingenting på texten! Kan jag göra den stor? Ja, men det hjälpte inte. Nu är bara texten större. Täcker den mycket för dig? Ja. Inte för mig, för jag är bäst. Chatten är ju en del av spelet. Chatten är en del av min röv. Alltså, de skjuter från halva sidan mappen över här till denna sidan. De är dum, eller vi är bäst. Alltså, sluta. Det där är jättestörigt. Åh, oh, vad bra vi är. Jag dödade 3 stycken. Sex Erik i mitt lag. Filip ska dö, Filip ska dö, Filip ska dö. Filip ska vinna. Jag tror Filip dog. Nej. Jo. Nej. Det var ju a draw. Jag vann. Nej, ingen vann faktiskt. Hör käfte, Filip! Det såg ut som att Splay var inne. Ja, det är då. Vad coolt. Nej, en person. Som heter Splay. Nej, som heter Sveriges T. Nej, men det var en som hette Splay.
Ja, som har titeln spel. Är du blått? Jaha, är det en titel? Antagligen. Jag är röd. Ja, men fan! Men sabababa! Jag tänkte att ha en ny slogan till min gamingkanal. Just. Världens sämsta gamer. Winter Games. Världens sämsta gamer. Det låter bra. Jag låg och tänkte på det i natt. Vad bra. Det låter passande. Ja. Ja, men fan, vad störigt. Åh, oh, alltså, okej. Okay. Min dator håller på här. Det är jätteirriterande. Dumma dator. Jag är bara arg på allt. Men sluta kasta snöbollar som träffar en direkt. Jag blev arg på Jesus. På Jesus? Vad har han gjort dig? Han är en jävla bitch, motherfucker. Han är så grinig när han inte har fått sin middagstupplur. Men... Alltså, man dör ju. Men sluta på bitch, motherfucker. Motherfucker. Jag bara pepprar. Jag med. Ja, men åh, minuspoäng. Nej. Jag vann. Jag med. Nej, hehe, är du. Tyst nu. Hej. Hej. Hur är läget? Jo då. Ska vi testa något analt? Nej, annat menar jag. Både och. Ja. Ska vi se om vi äntligen kan komma in på Hunger Games. Ja. Och på Survival Snop. Sätter vi oss kö för... Åh, den med 17 i. Det ser jättebra ut. Trean alltså. Ja. Hasse, jag har glidsvärd. So you are dead. Hasse matkasse. Hasse, du vann. Åh, Hasse. Du är så bra. Jag älskar dig. Alla älskar Hasse. Alla älskar Hasse matkasse. Först på YouTube. Sveriges te. Alltså, vad menar... Jag undrar vad teet står för. Finns det inte någon som heter det i display? Sveriges... Vad står te för, unge man? Splaymumman svarar inte mig. Splaymumman. Gusten står kvar där i sin lilla karantän. Gusten, åh! Stackars Gusten. Ja, lilla Gusten. Apoo! Oj, nu kom vi... Vad fan? Åh, oh, jag kan skriva OÄÖ nu. Shit, vad fan händer nu? Jaha. Nej! Vi kom in i paintball. Nu är vi inne. Åh, är vi inne? Ja. Ja. Är det bara vi två här inne? Det blir spännande. Det är synd att man kan ändra namn. Du kan ju sälja Roxas ut till någon och köpa en ny. Ungefär. Okej, vi säger det så här. Skriv i kommentarerna om ni vill köpa Roxasu användaren. Ja, precis. Bara, hej. Vi köper Roxasu användaren. Ni vet vem jag är liksom så där. Skriv till PixelPie på YouTube. Ja. Så att jag kan köpa liksom samma pris. Whatever. Jag får skriva till dem som håller i display. Oj. Vad hände? Wow. Wow. What's up? What? Vi kan inte ens komma någon vart. Jaha. Ja, börjar bli läckdags här i Minecraft. Alltså, vad är detta? Ja, jag tror att det inte är nog spelare. Det är jätteintressant, Filip. Det är intressant. Måttligt imponerande. Jag tror att vi ska stå kvar här och se hur lång tid det tar och så får du spola eller någonting. Sveriges te står still. Alltså det är som att det ser ut som att människan heter Splay och skriver Sveriges te står still. Nej. Jo. Nej, han heter Sveriges te. Men han det måste väl finnas någon. Han är ju helt vit. Någon som heter det i Splay som heter någonting. Sveriges tokballar. ja, självklart. Du känner väl alla på Splay? Nej. Jo. Självklart är det ju någon som heter Sveriges T. Men det ser ut som att Sveriges T är någonting som någon skriver. Men det är det inte. Nu kom det en till.
Oj, hey. En till. Hej, hej, herr Acer. Så kommer en zombie också. Vad fan ska det vara zombies här? Så om vi bara är tre så skulle vi ha kunnat bara springa på honom och döda honom direkt. Nu kom det en till. Fast han hamnar på marken. Alltså vad fan. Hoppas zombien kommer att döda honom. Hallå, jag borde också få heta Splay. Ja. Eller hur säger det? Jag borde också få heta Splay. Morgon. Filip kolla Twitter, var det någon som skrev. Men det kan inte jag göra nu. Åh. Men Splay skrev till mig. Alltså i så här whisper. Vänta, okay. Är du legit? Är du legit? Men borde inte jag få vara med då också? Skriv till min kanal Mr. Sveriges T. Okej, okay, jag ska skriva till hans kanal, men jag kan inte göra det nu riktigt. Räknas det om man är med i Splay Gaming? Det räknas nog ännu mer då, tror jag. Fast i och för sig står jag inte med där på listan än, men jag är officiellt med. Jag har fucking kontrakt, bitches. Uh-oh. Ja, men precis. Oh shit, varför finns det bajs här? Hjälp, det är någon som yogar mig! Vad händer med din mikrofon? Jag hör inte dig längre, det är bara... Så. Uh-oh, jag dör. Jag har redan dött. Så jag ska skriva till. Jag vill också skicka iväg ett mejl. Säg till honom om mig. Snälla. gör det. Okej, okay, jag kan göra det. Tjena, detta är en bekräftelse på att jag är Filip Winter på Minecraft. Även PixelPie som är ny på Splay Gaming skrev ett meddelande till dig om detta. Han sa att jag skulle säga det. Gött snack. Gött snack. Ja, detta spelas in, men det behöver vi inte ha med. Kolla, jag ser full upp vinter. Det är ju du. Du är från internet. jag är från internet. Vad fan? Åh, heja internetmannen. Ja. Vad heter han? Jocke. Ja, precis. Jag sa det också till honom där på den träffen. Du är från internet. Jag skrev ju bara så. Men det är ju du. Du är från internet. När jag gjorde det så gjorde jag skämtsamt också om att han skulle skriva en autograf på min 3DS-väska. Aha. Men det gjorde han också. Okej. Okay. Fick jag alla på hela det bordet göra det också. Oj. Så det var jättesött. Jag bara, egentligen bryr mig inte. Jag sa liksom så att det var ett skämt, men sure. Så det, visst, det är ju kul. Och sen pallar du inte dra dig djur. Nej. Alla tre. Så att ingen känner sig ensam. Det funkar, yay! Ja, men jag då? Jag är bäst. Det står, ja, det, jag tror att du också har det. Testa, det står så här: välkomna Filip Winter. Va, han har stavat fel på Filip Winter. Oh my god! Det står PixelPie också. Bäst! Åh, oh, vad härligt att jag heter PixelPie nu, det är fan skönt. Han skrev så här nu till mig. Great, great. Ska själv spela in Minecraft måndags nu snart, så om ni är sugna på att joina, det kommer upp det kommer upp på Splay Gaming. Ja! Jag kan skriva så här: ja, det vore mycket trevligt. Ja, för tusan. Han skrev till mig att vi skulle ringa in honom. Det lät roligt nu när jag tänker efter. När vi var redo. Nej, men god dag. Nej, men tjena. Så hur är allt läget? Det, jo då, det är grymt. Själv då? Jo, det går. Det funkar. Du sa ju nyss att det var jättebra. Det är jättebra, jag är alltid glad. Han är alltid glad, den där. Det är rätt inställning. Man ska vara glad. Man ska vara glad som en kaffekopp. Är de glada? Jag skulle vilja tro att de lever väldigt bra liv. Ja. Ett ganska passivt liv. Och sen är helt random blir de ihälla i någon, med någon svart sörja. Sen blir tvättade automatiskt. Mums. Ganska underbart liv. Det är härligt. Ja. Precis, bara värmen liksom kommer där och bara, skönt. Skönt. En varm vätska i sig. Nej, usch. Vänta, jag är ju osynlig. Jag ser inte dig i alla fall. Var är du?
Det är bara jag och Roxas. Nej då. Ja, där är du. Ja, hej, du är koala. Koala kung. Hej. Pojkar, flickor, tillbaka till Play Gaming med Phil Winter och Pixel Pie.